vet att när jag sitter och lyssnar på musik så brukar jag synka allt jag ser till musiken så att det blir som en musikvideo i huvudet. Jag förstår inte. Nej, men du vet den här känslan att det känns som att hela världen bara kretsar kring en själv. Och då blir det liksom som att världen anpassar sig till den musiken som man precis lyssnar på. Enkelt? Den känslan vet inte jag. Okej. Lyssna här. Jag hör inget. Ja, men lugna dig. Nu ska jag säga. Nu. Förlåt, jag glömde det. Sorry. Jag måste gå nu, jag måste jobba igen. Nej, det måste du inte. Jo. Nej. Jo. Alltså nu är det jag som har klockan. Och då bestämmer jag att det fortfarande är lunch. Om du inte röra mig igen. Okej. Jag lovar att det var sista gången jag rörde vid dig. Simon! Aj. Röra mig! Förlåt. Glömde. Kom Simon, nu såg jag någon skräp här borta. Vad bra min. Låt du. Jag har bara samma tröja på mig för den chansen jag har. Och för att den är röd och blå. Okej. Jag gillar nog alla färger, tror jag. Aha. Jag gillar inte brun. Nej, shit. A-brun. Du tog det på mig igen. Förlåt, men det var ju A-brun. Jag gillar A-brunna. Jag gillar allt som är runt. Fast den är ju brun. Gillar du saker som är bruna även om de är runda, eller? Det kan du tänka på. Jag gillar att den är rund, men inte att den är brun.